bromsarna kokar. Det är bara, kolla de där. Nu kör vi. Som heter Anderbroms här. Välkomna hit till Kul på jul. Idag befinner vi oss på GTR Motorpark i Eskilstuna, Gröndal. För S60 ska ut på banan för första gången. Vi ska lägga varvtider för att se hur mycket varvtid kan vi få för pengarna. Så tiden idag tar vi med oss till nästa avsnitt när vi kanske har däck, fälgar, tänkte jag säga, bromsar, fjädring. Där det brister, och så ser vi hur mycket varvtid kommer vi få när vi uppgraderar de här systemen. Bilen vi har, det är en Volvo S60 T5 som har gått 54 000 mil. Den är liksom helt original, 250 hästkrafters T5, vi har köpt den för 8000. Vi har renoverat oljesilen och ny olja och sådär. Så att budgeten just nu ligger på 10 000 kronor. Vilken varvtid får vi för 10 000? Det kommer ni få reda på idag. Nu kör vi. Sen de här bilarna med i bakgrunden och buskör lite. Så de där bilarna, vet du hur dyra varvtider det där är? Det är det vi ska se. Ja. Skiljer det verkligen så mycket? Häng med mig nu. Här. Kom här nu. Kom. Jag tror det var snabbast hittills. Vad har vi för tider? Vi ska ju räkna ut en snitttid på det här. Så det handlar inte om vilken som är bäst. Jag bara ska titta där. Varv, 49, 48, 49, 48, 48, ja. Känns bra. Så ja, runt 48, 49 var tid då. Och jag tror att jag kan pressa en sekund till på att köra smartare. För så fort man får häng så tappar jag ju hela farten liksom. Men som sagt, jag har inga bromsar kvar. Thank you.
Jaha, första tiden att köra. Ja. Det duggade lite, men sen så blev det sol igen. Mm. Alltså, känner du lite bränt? Ja, de här beläggen är ju bara gegga nu. Jag tycker det känns bra. Jag blev för aggressiv till slut. För att jag blev för sugen på att köra fortare. Ja, så bara du. Det är väldigt tydligt att jag har väldigt dåligt fäste. Hur känns det då? Det är bra. Alltså jag tycker det... Än så länge så ligger vi på ungefär 10 000 i kostnad. Det är ju med bilinköpet och allting. Och för de 10 000 har jag väldigt kul. Men det är också väldigt frustrerande. Det spinner jättemycket. Det sladdar jättemycket. Jag måste ha en däckuppgradering. Jag vill ha fjädringsuppgradering. Alltså jag känner ju vart det inte levererar. Men det handlar ju om att få mest varvtid för pengarna. Nu ligger vi på 48-49 sekunder. Kan det vara så att vi får ner den här tiden genom att köpa däck, fjädring, bromsar och så vidare, så kommer det här bli ett grymt, grymt bygge. Men nu är det dags att lägga lite tid, va? Nu kör vi. Gena rätt över. Nu kör du sönder då. Kan du köra? Ja, det driver, men jag tror jag hade sönder fel. Jag hade inga bromsar. Spännande! Jag tror jag spräckte en fälg. Det känns så i alla fall. Ta. Nej, där kan du inte köra. God avkörning! Kul att vi fick den på film. Rätt över gräsmattan. Var körde du? Där var slutdäck. Jag vet inte vad som är paj. Det där är som jag tror det är en fälg. Kan det vara en skadad fälg på insidan kanske? Snurra hjulet. Ja, tillbaks. Tillbaks. Här tror jag. Här har han fått en smäll, tror jag. Ja, det har han. Det precis borde se att det låter. Det var så mycket bränsle. Där har han, ja, exakt. Det är en smäll i den fälgen. Mm. Men... Knuten är hel. Styrledande. Bra, det är bra att det är det felet. Ja, kanske bara var någon. Du har inte efterdragit någonting? Jo, alltså. Jag och Fredrik har typ efterdragit 17 gånger. Vad är det med de här? Nej, så stannar det igen då. Det här hjulet. Ja, här kommer vi. Full kareta. Inga bromsar, och så ser man spåren här då. Inga bromsar, så vårt första hopp, det skedde ungefär här. Och sen hade vi ett till hopp, ungefär här nu. Ungefär här hoppade vi en gång till. Och sen, tror man att det är klart, men icke. Vi hade en till godstuds. Här.
Det är en Fredrik bra teori. Jag tror att man kan få bättre varvtid om hjulen sitter fast. Så där, dags att summera den här dagen. Det har varit sjukt roligt. Dags att uppgradera däck, bromsar och så vidare. Den här serien kommer bli så sjukt rolig. Det blir sjukt kul att pressa tid här på GTR Motorpark. Så förresten, vi måste lämna ett stort tack till att de låter oss vara här och köra. Det är så himla kul. Jag hoppas verkligen ni tar er hit till Eskilstuna Gröndal och provar på den här banan. Följ dem på Facebook, det finns länk i beskrivningen. Så ses vi. Woo! Ha det bäst, tack för att ni kollade på Kul på Jul. Hej!